1782. Precis. Började byggas och 1792 anser man att det var färdigt. Och under den här byggnadstiden så kom då hit då en dam. Och av någon anledning så släppte man inte in henne i huset. Och då uttalade hon en sån här spådom att när huset är helt och hållet färdigt så brinner det ner. Plötsligt hörde vi en väldig skräll. En som ett stort metallföremål skulle ha tappats i backen. En silverbricka skulle ha fällt i backen. Så när hon kom tillbaka så plötsligt så började hon hörde ljud av att möbler rörde sig. Och de ställdes på olika saker, på olika ställen än de egentligen skulle ha varit. Finns det någon här med oss? Och av misstag så åker du knuffa ner din man på någon av trapporna här. Vad var det där? Jag vet inte, visa det på nytt. Jag går omkring här. Leder du oss hitåt? Har vi någon med oss här idag? Helt tydliga knackningar. Det var här då som Charlotte blev inlåst när hon fick sina nervsammanbrott. Det måste ha varit ganska äckligt att sitta inne i en sån här skrubbe med ett litet hål. Nu ska vi få se om vi hittar Charlotte Hisinger. Kommer inte att bli roligt. Det var shit att slockna. Var riktigt? Ja, freaky shit alltså. Jag lös upp dit, då var det ens hemma lampa. Så såg man hon låg och få där. Sa den just jag, det känns som att hon skulle komma på gomme. Sen märkte att ingen var på gomme mer. Vem är här?